So, här får en sån här. Göran, hej. Hej. Mm. Det är ditt här, det är urfolkskonna här. Just det, nu känner jag igen det. Ja. Ja, jag skulle fråga, vem är det som anordnar valkampanjen? Partiet eller samhället? Hur tänker du? Ja, jag tänker vilket företag som anordnar valkampanjen i Sverige. Det är inget företag. Vem är det? Partierna som organiserar. Men det är riksdag, länsstyrelsen och kommunen, eller hur, som ska väljas. Ja, just det. Så långt är det rätt. Ja. Men alla de tre anordnas av vem? Valmyndigheten. Valmyndigheten. Vad är det för en företag? Det är inget företag. Det borde inte vara det, men nu är det. Nu är det bolagiserat. Sen 75. Nu pratar du ju strunt. Nej. Om du säger att valmyndigheten är ett bolag, så pratar du strunt. Nej, jag vill bara ha dokument. Jag vill ha lagliga bevis. Ja, men då kan du få det bolag. Nej, Google ger inga dokument. Nej, precis. Du får inget. Eller hur, du förstår vad jag menar. Du får inget sånt dokument här i alla fall. Men jag vill bara få mig förstått. Ja, just det. Ja, men det är valmyndigheten. Och valmyndigheten är en myndighet, det är inget aktiebolag. Det är som polisen eller någonting annat. Och polisen har vi också skickat in. Vi urfolksföreningen. Vi har skickat in till polisen och bett att de visar sina avtal med staten. Och de blev faktiskt väldigt obekväma av sig. Ja, det tror jag inte. Så det, vad jag menar nu är att vi kan skapa ordning i den här staten, inte genom de här sakerna, för ni kan inte ändå påverka någonting, i den, för jag har kommit till er, ni bara springer iväg, ni hjälper ingenting. Nej, men, vi springer inte iväg, men vi gör väl inte som du säger. Men våra barn dör ut och ni bara springer iväg. Våra barn dör väl inte? Jo, det gör de. Världens barn. Mina döttrar bor hos mig hemma. De är 30-åringar och jag fortfarande måste ta hand om dem. För det finns inget system som stödjer dem. Men min mening är att vi också fick värsta sommar i år. Ja, just det. Och vilket är ett vapenattack. För att vi har i södra Sverige, vi har faktiskt ett stort antennsystem som har byggts ut. Och det är en del av USA:s vapenmilitära satsning. Och i Kiruna också. Och det är de här sakerna vi måste gå och kolla vad de håller på att göra med vår väder. Det är lite konspiratoriskt lag. Det är inte konspiratoriskt lag, det är sanning. Det är väl konspiratoriskt. Det är sanning. Nej, det är inte sanning. Det är det. Ja, det är det. Vi ska ut och träna. Vad sa du? Jag har provat och jag provar igen. Men jag fattar inte varför det inte går. Nej, jag fattar inte heller. Jag är väl en speciell person. Men vad heter du? Ove heter jag. Ove. Jag heter Ditta. Jaha, vad kan jag om handen? Ja, det börjar bli lite kyligt, va? Men jag undrade ifall du kan hjälpa mig att få de här avtal som den här verksamheten bygger på. Det blir nog lite knepigt. Eller hur? Men det borde inte vara det. Nej, i och för sig. Eller hur? Hålla med om det, så att säga. Och ifall vi bara håller den här linan helt ut och återskapar de här avtalen, så kan vi faktiskt skapa ett bra samhälle. Jo, det... För det är där det har glidit ut. För de här människor som har... Egentligen låtsas ha makten. De har ingen makt. Nej. Nej, men det är klart tillsammans. Det är många som jobbar ihop. Då ska det kunna gå och förändra mycket. Har du någon e-post? Nej, tyvärr. Hur når jag dig? Telefon har jag. Det är bäst att kolla vad jag har för telefonnummer. Ja, det var ju bra. Jag vet, jag som sagt har bytt telefonnummer så jag kommer inte ihåg riktigt hur det var. Men det var ju bättre i gamla goda tider. Det var det ordning fanns det. Nu är alla bara glider, alla är sådär oljiga.
Jo, men det, politiker är ju så. Så. Mm. Men det behövs inte mycket. Vi ska bara återskapa ordning i avtalen. Ja, just det. Så. Jag får ta på mig lite glasögon också. Man är ju inte 25 år så, längre. Jag kan ju se det här. Ove Ståhl, ja. Ja, just det. Låter hårt, men inte så farligt. Och du bor ju här i Jordbro också. Ja, men vi kan ju ses någon gång också. Ja, det gör vi säkert. 076 180447 2. Tack så mycket, Ove. Ja, du får en kram. Ja, det ska jag vara då. Nu ordnar vi det här. Prata lite grann. Lite grann vet jag. Känner du honom också? Jaha. Oj. Jaha. Det var ju trevligt. Roligt att det blir en dubbelträff då, vet du. Ha en god fortsättning. Jag ska prata färdigt med honom. Hej. Det är min dotter Agnes. Jaha. Ja. Och vi kommer ju skriva till dig igen om urfolks rättigheter, ja. Men du kommer ju in igen säkert och vi kan fortsätta försöka utveckla det. Ja, fortsätt, det är bra. För nu blev det ju våras väldigt jobbigt för varken Agnes eller Rut fick några lägenheter fast de står 12-åriga. Och de fortfarande bor hos mig och jag tar hand om dem. Och jag själv bor i köket. Nej, men jag förstår det. Som sagt, kommunen har inga extra andra lägenheter. Då. Hur köerna funkar inom Haninge bostäder, det ligger där. Du har ju mejlat till dem också. Men det är ju ett privat bolag. Haninge bostäder? I mångt och mycket. Ja, det fungerar som ett bolag. Ja, precis. Ja. Det är ju... Och det här med att Sverige har bolagiserats, det är ju ett... upplösning av staten på många sätt. Inte hela staten, men ja, jag förstår. Inte hela staten. Och, men du kanske vet, vem är det som anordnar det här valet? Vilket det bolag? Är, Valmyndigheten, Det är myndigheten, Valmyndigheten som organiserar det, ja. Mm. Ja. Och har du sett deras avtal med medborgare och urfolk? Nej. Och det är där som metodiken ligger. Ifall vi försöker på det här lagliga sättet att återskapa giltiga avtal så kan man ju ordna väldigt mycket. Så det inte då, ska blir ni, som... då ska ni vända till Sveriges regering. Det är det vi måste göra. Men det är också ett bolag. Ja, departementen finns i Duns & Bradstreet. Ja. Sitcode-bolagen. Så egentligen är det viktigaste ändå vår egen socken. För vi borde inte behöva springa runt. Vi måste kunna ha allting här. Ja. Men som sagt, när det gäller ursprungsrätten så är det regeringen som får ta initiativ till lagförändringar. Sen gör vi följer Sveriges rikets lagar här i Sverige, i Haninge. Men egentligen så gör det inte det. För i regeringsrätten står det att inga folk får diskrimineras. Så är det, men alla ska också följa, alltså vi har ju lagarna som vi följer. Men de har mottagit ändå en lag om minoriteter, där det finns två minoriteter som inte ens är urfolk här. Så är det, det är fem nationella minoriteter och den, så är det. De och den är ju den är okonstitutionell lag, ja. För, den är, men, för all, inga, inga folk ska diskrimineras, står det i lagen, i regeringsrätten. Mm. Och som sagt, det där får du vända dig till regeringen, tyvärr. Regeringen är ett bolag. Jag kommer fortsätta att vända mig till dig. Du får vänta på din morsa och, personbrev. Och du får ha lycka till att vi ordnar det här nästa år. Hej då. Hej då. Du har lagt där under i Chicago-mustan. Det som syns det var så.
Har ni sett den där statyn som står där? Ja! Har ni sett de där bena som... Ja, det ser ut som att bli våldtagen i rumpan. Ja. Och den där killen som sitter med ryggen mot de där drunknande människan. Det börjar vi gick på Hannas bil. Precis så som de här människorna. Att hjälpa.